jag tänkte börja med att visa en film för att få igång lite sparks, lite feelings här. Yes. Så här länge och inte jag har varit med, inte Lars Karlberg heller, men jag tycker ändå att det är en ganska häftig bild. 75, första svetsroboten, och det som är lite kul är att det ser ungefär likadant ut fortfarande. En operatör som står på framsidan av en lägeställare, laddar och plundrar sina detaljer och skickar in till roboten som står på insidan. Så har det historiskt sett ut under lång tid. Så är det. Jag tänker låta den där bilden ligga lite, så ska jag hoppa in på samma ämne som Karlberg. I Sverige har vi ju haft företag som under lång tid sett lågkostnadsländer som en nyckel för att liksom kunna producera och sälja sina artiklar eller detaljer. Det där börjar bli ett bekymmer, eller vi har stått på det under corona, inte bara med att man får stänga ner sin egen produktion eller att produktionen blir nedstängd i andra länder, men även transporter drabbar ju oss hårt då. Och därför blir det ju viktigare då att säkerställa att man har egen produktionsutrustning och en produktion som är kontinuerlig så att man kan säkerställa sin output. Pratar vi svets och fogning i Sverige så uppskattningsvis ungefär 250 000 personer som jobbar med svets och fogning idag. Långt ifrån alla är ju dock utbildade svetsare eller har någon form av diplom, utan man jobbar bara i industrin då. 2035, som kan kännas långt bort nu, så räknar man med i Sverige att det kommer saknas ungefär 300 000 yrkesutbildade. Och svetsare är ett av de yrken då som har störst antal där man tror att bristen kommer vara störst. Så det kan vara bra att veta. Motsvarande siffror från USA, redan om 2 år räknar man med att man kommer sakna 400 000 svetsare i USA. Så det kommer behövas automation. Och det kommer behövas utbildningar och rekrytering. Vi måste få våra ungdomar att förstå att det är faktiskt coolt att jobba i industrin. Det är jätteviktigt för att säkerställa det. Och jag tror, om jag inte minns helt fel, att det kommer saknas typ 300 000 industriarbetare om året i Tyskland från nästa år och framåt. Så att vi behöver fylla på med industriarbetare. Så är det. Men viktigt att förstå att det här är liksom inte en global fråga, den är även lokal. Vi kommer sakna duktigt och kompetent folk i Sverige med då. Så är det. Och vad kan vi leverera från oss då för att hjälpa er på automationsvägen? Vi har en business line som heter Welding and Cutting. Jag vet inte om det är vår största, men historiskt har det varit vår största business line. Och det är naturligtvis som Lars sa förut, då, det är Automotive som har drivit utveckling så att det är av. Mer än 400 dedikerade människor som jobbar inom welding och cutting. Vi har 7 stycken applikationscenter eller solution center som vi kallar dem för nu runt om i världen. 3 utav dem, två utav dem är i Sverige, men 3
3 i Europa för när det gäller svetsning då. Och vi har vårat spot welding och dispensing eller body and white i Mölndal i Sverige. Vi producerar och utvecklar bågsvetsutrustning, lasersvetsning och ja, egentligen alla svetsmetoder i Prag och Ostrava i Tjeckien, och sen så tillverkar vi lite större produkter i Italien där vi också kan göra provsvetsningar och förstudier och liknande då. Och vi är bäst. Så enkelt är det. Så det är ganska coolt. Innan jag börjar visa alla produkter då som jag känner för, så vill jag bara tala om att vi här, vi kränger produkter, vi säljer funktionspaket och färdiga lösningar till en viss del. I Sverige har vi en kanalstrategi som betyder att vi egentligen jobbar mot eller med systemintegratörer som hjälper oss att ta våra produkter ut på svensk marknad. Alltså se till att ni får en turnkey solution, en nyckelfärdig lösning som är färdig och klar. Och några av dem är med i rummet idag, så jag tänker för er som är slutkunder att det kunde vara bra att få face på dem och förstå vilka de är och vad de gör. Så Marcus Engdahl, kan du berätta lite om GoodTech, vem du är och vad ni gör? Behöver han ha en mic då, eller? Härligt. Nej, man måste ha mic annars. Tack, tack. GoodTech Solution, stationerad i Karlstad. Vi är ju då solution partner med ABB. Vi bygger väldigt mycket svets. Har jobbat med de tre applikationscentren som Niklas pratar om. Och har de flesta svetsmetoder. Förutom svets så är väl ett stort fokusområde för oss produktionsliner, monteringsliner av alla sorter och slag. Tillhör en norsk koncern, är drygt 350 anställda. Snyggt, tack snälla. Och sen är Fredrik Kronberg här från Elektroautomatik. Jag kan ställa mig upp, ja. Ja, jag kommer från Elektroautomatik i Skövde. Vi finns på 3 orter och det är Göteborg, Skövde och Mälardalen. Vi är väl för närvarande runt 150 anställda, omsätter någonstans mellan 300-400 miljoner. Vi har också samma problem som du pratade om här, att vi kan växa ännu mer. Men det är ju fråga om resurser, programmerare framförallt och systemtekniker. Företaget startade 1965. I Skövde och har vuxit ifrån att vara en elektronikanordning egentligen till att bli ett automationsföretag. Givetvis är ju fordonsindustrin vår största port in i den här branschen, men även den industriella sidan har vuxit väldigt mycket. Så att vi ser framåt bra och vi hoppas att det tillkommer fler tekniker så vi kan växa ännu mer. Bra, tack! Och sen har vi ju Niklas Ilestedt från Andon Robotics här också. Vill du också passa på att presentera Andon då, nu när ni är här? Ja, Niklas, Andon Robotics i Örebro. Jag hörs bättre utan. Det var svårt att höra. Vi är en gammal avknoppning egentligen från ABB i Laxå. Och vår huvudinriktning är egentligen svetsning, som vi alltid haft en specialistkompetens inom. Vi har mer och mer kommit in på hantering i kombination med svetsning och bygger axlar, gantries, ja, kundanpassade lösningar inom svetsning framför allt. Snyggt, tack snälla. Nu sa inte jag det i början, men jag ansvarar för systemintegratörerna på svensk och norsk marknad, så det här var min chans nu att få lite cred när jag är ute hos dem sen. Så att det är bra. Yes! Ni kommer ihåg sedan 75 då krängde vi första bågsvetsroboten. Och vi har produkter för att svetsa med. Och ja, här är några exempel skulle jag vilja säga. För egentligen så är det så att alla våra 6-axliga robotar är svetsade eller går att svetsa med. Det är egentligen en mjukvara vi lägger på som gör att att vi kan kommunicera med strömkällan och att vi kan utföra de rörelser som man behöver göra för att svetsa då, bland annat pendla med roboten till exempel då.
Och sen har vi några som är dedikerade. Till vänster ser ni 2600 ID. Den finns här också sen så att ni kan titta på den. Där har man ett integrerat slangpaket. Och det kommer ju ifrån leverantören av strömkällan då, så att då har vi anpassat för det. Finns en mindre modell också som heter 1600 ID som också har ett integrerat slangpaket. Annars så tar man en vanlig robot, har ett externt slangpaket och då är det ju egentligen vilken reach vi behöver. Hur långt behöver vi nå för att kunna svetsa då, som är viktigt. Så det är så man tittar på det. Det går jättebra att ställa dem här på en åkbana så att man kan åka med roboten om man har långa produkter eller om man har ett antal stationer då som man jobbar i. Så funkar det jättebra. Ni får fråga. Whenever. Till de här så är det, jag skulle säga, nästan alltid med en lägeställare, en positionerare. Som håller i arbetsstycket till roboten. Och roboten och lägeställaren jobbar koordinerat. En sån enkel grej så att om vi ska rotera en detalj och vi vill att roboten ska röra sig i motsatt riktning och man vill ha en svetshastighet, det är ju ganska viktigt att man utför sin svetsning med rätt parametrar då. Så koordinerar man och sen så löser det där sig per automatik. Här ser vi enaxliga lägeställare, alltså de här roterar så här. De två till höger är så kallade indexerbara lägeställare. Det betyder att operatören kan stå på utsidan, plundra och ladda detaljer under tiden som roboten svetsar på insidan. Och när man är färdig med sitt uppdrag så går man ut ur stationen, återställer säkerheten. Och talar om att det är färdigt för nästa cykel då. Och sen kan roboten automatiskt växla in och fortsätta att köra då när det är så dags. Vi har tvåaxliga lägeställare i form av arm och vridomsskiva. Det här är ju optimalt om ni hela tiden till exempel vill svetsa i PA-läge. Eller bästa läge då, om ni vill uppnå det. Ja, men då har ni ju en stor möjlighet med den här typen av lägeställare då. Till vänster en singel och sen så är det ju samma då, indexerbara lägeställare som på samma sätt, operatören på utsidan, svetsroboten på insidan då. Och det måste ju inte vara en operatör på utsidan heller, utan det skulle ju kunna vara en robot som laddar och plundrar detaljer eller utför ytterligare något moment. Kanske till och med plockar ur detaljen och slipar och skickar vidare. Ja. Så då. Så. Härifrån oss så kommer den här typen av utrustningar i form av funktionspaket. Alltså vi ställer robot och lägeställare på en golvram. Vi skickar det till en integratör som meckar på svetsutrustning. Bygger säkerhet och ser till att allting är färdigt då för er. Och kanske också programmerar era detaljer och gör sånt färdigt då. Sen har vi vårt applikationscenter i Tjeckien då. Där man bland annat har tagit fram de här FlexArc standardcellerna, alltså standardiserade utrustningar för bågsvetsning, punktsvetsning, lasersvetsning. Och Marcus, ni har ju provat några stycken och det har funkat bra. Oskar, ni har ju en FlexArc hos er i Eskilstuna. På samma sätt, våra standardprodukter som man bygger in i en färdig utrustning då, som kommer i två eller tre delar. Men hyfsat enkelt att montera. Man väljer själv om man vill ha rökutsugshuv över svetsområdet eller för operatören. Om det ska vara PLC, om ni vill ha fixturstyrningar med och så vidare. Då. Yes. Och här har ni en, nu ska vi se då. En konceptfilm då, som visar lite hur det kan se ut. Våra standardprodukter som man bygger in. Och det här tycker jag är skitsnyggt när man ställer roboten. Här kan man ju krympa området och
golvytan ordentligt i och med att vi inte har robotarna stående bakom lägeställaren utan uppe på. Så har ni trångt i verkstaden, ja då är det här snyggt. De här Omnivance-cellerna så finns det också digitala lager som ni ser där ni kan få ut produktionsdata, ni kan få och det här kan ni bygga själva också där utifrån den information som ni själva vill ha då. Nu var det en AMR som åkte in med detaljer till den här robotstationen. Det är inte heller ovanligt att vi har kanske en hanteringsrobot på en åkbana som hanterar flera sådana här stationer, då, laddar och plundrar detaljer. Eller kanske flyttar detaljen så att man kör flera tempon på rad då, i olika utrustningar. I Tjeckien och också i Italien har vi möjlighet att bygga det som vi kallar för icke-standard lägeställare. Oftast handlar det om att detaljerna är av större vikt och volym än vi producerar volymmässigt då, standard. Så här kan det vara lägeställare som hanterar upp till 20 ton beroende på vilken lägeställare man väljer då, och hur det ska se ut. Så det är den möjligheten finns. Men det gör man ju även i Örebro då, som Niklas Bandon berättade. Så det kan vara bra att veta. I Italien måste man lägga order nu om man ska åka på FAT i maj. Det är trevligt i Italien, kan ni tänka på. Bygger vi stora gantries och stora svetsutrustningar. Här snackar vi yellow goods. Volvo-grabbarna känner ju igen den här typen av utrustningar. Alltså när vi svetsar lastbilsflak, dumpershytter eller vad det nu är. Stora volymer som väger mycket. Också ett modulbaserat koncept. Så vi bestämmer vilken robot det ska vara, hur långt, högt och brett den behöver kunna åka för att nå över hela arbetsstycket då. Och vilken typ av lägeställare man behöver ha. Och här är det väl ofta så att man väljer en tvåaxlig lägeställare då, för att det här är det ganska tung svetsning, alltså flerlagersvetsning och stora volymsvets. Så att då vill man svetsa i ett bra läge gravitationsmässigt. Finns en add-in i robotstudio, ni som håller på med robotstudio, det är inte så att ni hittar den som en add-in utan ni får tala om för oss att vi vill kolla lite på det här. Så hjälper vi er så att ni kan titta på det då. Både från Tjeckien och från Italien så går det att ta hem den här utrustningen och sen kan man be en svensk systemintegratör att driva projektet. Alltså vi är intresserade av den här typen av utrustningar men vi vill ha någon nära oss som kan hantera det här. Så vi inte sitter med support och så ifrån Italien i fortsättningen. Och det har vi haft, jag och Marcus berättade ju, ni har använt alla våra solution centers och det funkar bra. Så då. Bra att veta. Kringutrustningar, sprutrensutrustning för vårat fredansvetspistol eller svanhals. Här kan vi fräsa bort lite sprut, vi kan dimsmörja och vi kan mäta in våra TCP. Det är jätteviktigt när vi svetsar. Historiskt har det varit så att svanhalsen kröker sig lite av strålningsvärmen som blir. Alltså, men nu är grejerna så bra så nu är det nog inte så. Men man kan få en knuff av någon fixturdel som inte är stängd eller så. Så att det kan man köra automatiskt då, efter ett visst antal cykler eller varje cykel eller hur det är. Mjukvarumässigt och hårdvarumässigt så har vi en produkt som heter Weldguide. Här kan vi fogfölja om vi nu... enligt mig så är all fogföring och sökning det är ju en workaround för att man har misslyckats i ett tidigare skede i
när man har tänkt ut vad man ska göra. Men ibland så är det ju faktiskt så att produkten ändrar form av värme, av den input, heat input som vi petar in i materialet. Stora detaljer, skopor, grävskopor. Det görs ju grävskopor i varenda samhälle i Sverige idag, känns det som. Men det är typiskt en sån där vi behöver fogfölja. Vi har en utrustning som heter Weldguide. Och vi har även ett färdigt interface så att vi kan titta på motsvarande signaler som kommer direkt från strömkällan. Jag vet i alla fall att Fronius har det. Och ni på Volvo kör ju med det, eller hur? Funkar bra. Tanken både hos oss och strömkälletillverkarna med det här är att vi tittar på bågspänning och ström. Och så utifrån det då, så hittar vi en kant eller mitten på fogen eller vad det nu är. Då. Och sen så håller vi oss till det. SmartAC, här kan vi leta rätt på en detalj. Det kan ju vara så att detaljen ser likadan ut hela tiden men inte hamnar på samma ställe av någon anledning när man laddar och plundrar. Och då kan vi med hjälp av gaskåpan göra några sökningar, hitta vår referenspunkt och sen köra utifrån det. Och det här bygger på att idag då, att den strömkälletillverkaren som man använder har stöd för det här. Då, att de har... Det man gör egentligen är att man lägger ut en spänning på gaskåpan och sen kör man emot och får en kortslutning. Då. Så att strömkällan skickar signalen till roboten som hanterar det mjukvarumässigt. Till våra funktionspaket, lägeställare och robot som ni såg förut, så har vi någonting som heter Production Manager. Det här är ett stöd för operatören eller för ett PLC likväl då, om det nu är så att det är en robot eller något annat som laddar och plundrar detaljer. Men här har man möjlighet att gå in och göra byta delar. Alltså om man har, precis som Lars pratade om förut då, hög mix, låg volym, alltså man kör mycket olika styckesgrejer, så är det lätt för operatören då att byta vilken part man ska svetsa. Och det här går att göra grafiskt, ni kan lägga in bilder på, jag vet, det blir mycket Volvo nu, jag är så glad att se er grabbar. Man kan ju till exempel lägga in en bild på hur detaljen ska sitta i fixturen för att det inte ska bli fel. Så att operatören ser det då. Bra stöd! Sist men inte minst då, mjukvarumässigt. Ja, jag sa ju förut att vi är bäst, men här är vi lite bättre än bäst. Robot Studio, det finns ett powerpack till Robot Studio, speciellt anpassat för bågsvetsning. Så ni som programmerar mycket svets i Robot Studio, ni har stöd av Arcweld Powerpack. Mycket färdiga instruktioner, färdiga och förberedda möjligheter då. Så.